Ok, corre, corre! Come on, man! Go, Danny!
1-0, målskytt. Ja, gissa vem. Nummer 16, Joel Enarsson! Kom Benny! Ja, ja, ja!
Kom igen!
Fan upp! Ryggen! Kör! Längre!
Svänger den. Bra Johan Josef! Mycket bra grabbar! Hej, Carlo! Juan! Alice! Det räcker. Ja, löst Johan och Josef. Josef. Tänker vi på tå där, gubbe? Drop in behind him. Vad med då? Hit! Josef, upp. Kom in! Kom, kom in! Innan har vi in! Hej då! Hej! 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 Kolla kan då! Nej, det är inte så. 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 Nej, det är inte så